Modo är rött, hemma mot Djurgården från SDHL. Vi är igång här i Örnsköldsvik. Tyreskog igen här, spelar ihop med Jordan. Enkelt för Boman. Och pucken i mål! Lite från ingenstans kan Modo ta ledningen genom Privilova. Det är 50 puck och en propp i mittzon. Det här är ett bra läge, riktigt bra läge. Och 2-0. Första försöket kommer här och den sitter i krysset. Istället Hasova hittar Krossova. Det där gör de riktigt bra. Och här kommer reduceringen. Vi är värvad för att spetsa. Spelet i numerärt överläge och vilket läge som kommer här då. I numerärt underläge så kommer en ny reducering. Tyreskog försvarar för Djurgården. Och här Seitz med ett gyllene läge som ger 4-2. Modo med tämligen god kontroll på händelserna som det känns här för Brände. Gör en räddning i alla fall och här är det. Börjar goda råd bli dyra för Djurgården. Tyreskog får hämta i mittzon dessutom och hamnar på efterkälken. Och här kommer det definitiva avgörandet och Darcy Lapin. Men det räckte inte. Modo vinner 5-2 till slut efter periodsiffrorna 2-0, 1-1, 2-1.